Ilsbo är ett litet samhälle i norra Hälsingland. Från att ha varit ett samhälle med smeder och jordbrukare skedde något av en befolkningsexplosion när hydrauliken gjorde sitt intåg i bygden. Bröderna Höglunds verkstäder i Ilsbo började sin verksamhet 1919 då bröderna Gunnar och Fredrik Höglund uppförde en mindre verkstad för att förse bygden med dess behov av smides och diverse reparationsarbeten. Verksamheten växte snabbt och det skulle snart visa sig att bröderna byggde nya smedjan på rätt plats vid sidan av den allmänna landsvägen. En och annan bil eller motorcykel började dyka upp på vägarna i Ilsbo med omnejd och det var till de båda bröderna man vände sig för reparationsarbeten och tillbyggnader. Gunnar och Fredrik insåg tidigt att det var de motordrivna transporterna som hade framtiden för sig och den lilla smidesverkstaden blomstrade. I slutet av 20-talet började firman tillverka lastbilstippar och 1927 kan man säga att tipptillverkningen kom igång på allvar. Den första konstruktionen var ganska enkel mekanism med vajer och manuell manövrering. Föraren fick gå ur bilen och ställa sig och veva upp flaket manuellt. Även om konstruktionen var enkel så var det ändå ett tekniskt genombrott utifrån dåtidens förutsättningar. Under den här perioden genomförde även verkstaden en hel del avancerade karosseriarbeten. Bland annat så tillverkades 3 bussar. En av bussarna sattes in på linjen mellan Hassela och Hudiksvall. Och den bussen var den första av sitt slag. Inte bara för att den tog 28 passagerare utan också för att den var, enligt lokalpressen, så lyxig i sitt utförande av sällan skådat slag. Bröderna fortsatte utvecklingen av tippanordningen och började titta på vätskebaserad kraftöverföring. Det var något som för evigt skulle skriva in dem i historieböckerna. Fabrikör Gunnar Höglund berättar här själv om sin uppfinning och de misstag som gjordes. Jag skulle kunna göra en tippflaka. Jag skulle gå an till att ta motorn till hjälp till tippanordningen. Så då började jag på att räkna på att jag skulle gå till att göra med någon hydraulik på något sätt. Och då skulle jag prova hemma hen på kvällen. Jag gjorde stelar då. Så det var fullt med folk. Det var mycket fint folk förresten. Var det då? De som hade fina kläder på sig. Och, men det stod stilla, rördes ingenting. Öka motorvarvet lite grann på. Så kanske att vi får pumpen i olja. Och så var det ett tryck, så det var ett rör som sprack. Det var väl ett tryck på kanske 150 kilo. Det var ju dimmat alltihop det. Jag har nämnt om att jag misslyckades väldigt första tippen som jag skulle prova. Så var det just det här som krånglade. Jag skulle gå in med oljekanalen här och se i godset här och se därifrån den här vägen till underdelen på den här biten och se härifrån och in i cylindern. Och det var just här, det här hålet och fram hit, här skulle jag ändra mot centrum här, som inte var helt genomborrad. Då smidde jag en borr på natten som nådde till. Fick här då slipa den då. Då borrade jag igenom. 29 på hösten där. Så satte jag ihop och provade. Det gick allt ihop som fint. Från slutet av 20-talet tillverkade firman lastbilstippar som sedan fördes ut på marknaden under det välkända namnet Ilsbo-tippen. Dagens moderna tippar fungerar enligt samma princip som bröderna Höglunds hydraulkonstruktion och det är ingen överdrift att påstå att det var en epokavgörande världsprodukt som konstruerats av de 2 bröderna i Ilsbo. Vem kunde ana den gången att det var början på en industriell epok i norra Hälsingland, hydraulikens Mekka, där den oljebaserade kraften genom åren blivit basen för en rad livsviktiga verkstadsindustrier. Allt eftersom efterfrågan på de hydrauliska trevägstipparna ökade så blev behovet av nya lokaler allt mer akut. Bygget av den nya verkstaden var ett stort projekt och bygget gick i rasande fart. På kort tid uppfördes huvudbyggnaden i 2 våningar med en golvyta på 35 x 15 meter.
I bottenvåningen låg smedjan och snickeriverkstan och det som kanske imponerade mest var ett badrum för arbetarna. Den nya verkstaden sysselsatte 35 man och kommande decennier kunde man glädjas åt en fantastisk period av expansion. Trots krigstider lyckades företaget utvecklas och även anpassa sig till rådande omständigheter när andra världskriget kom och det blev brist på såväl järn som drivmedel. Ett gengasaggregat togs fram för att installeras på fordon. Kolproduktionen utvecklades för att möta efterfrågan på såväl drivmedel som uppvärmningsmöjligheter. Firman producerade och levererade stora kvantiteter kol via tåg från Hudiksvall mot Stockholm. Företaget gick efter kriget in i en tid av snabb expansion och utvecklar ständigt nya produkter. 1946 ser den första frontlastaren dagens ljus. Och 1950 rullade den första bogelyften ut ur verkstaden. 1956 inleds ett samarbete med Bergsjöverken av frontlastare för traktorer, främst Ferguson, och exporten utökas. Som första land utanför Norden exporteras Ilsbo-tippen till Portugal, som beställt ett antal enheter passande engelska Bedford-bilar. Under åren har företagets snabba expansion krävt åtskilliga utbyggnader och lokalerna har anpassats utifrån krav på maskin- och monteringshallar, lagerlokaler och kontorslokaler. 1964 rivs den gamla sågen och ger plats för ännu en utbyggnad västerut i två plan. Ytterligare påbyggnad görs även söderut. Företaget har nu 213 anställda. Leveranserna går på högvarv och framtiden ser ljus ut för det expanderade företaget. '66 säljer bröderna företaget till Tulve och vid köpet kom Tulve även över Trima AB i Enånger. På hösten samma år investerade företaget i en ny anläggning i Sanna, Hudiksvall och i februari 1967 gick de tre Tulve-företagen bröderna Höglunds i Ilsbo, Trima i Enånger och Hildings Mekaniska i Umeå samman under namnet Ilsbo Industrier AB. Den senare delen av 60-talet blev minst sagt dramatisk period för industriföretaget i Ilsbo. 1968 säljs företaget till Sundsvallsbanken och Trima avyttras. 1971 säljs fastigheten i Ilsbo till ÖSA och ordern var nu att lägga ner Ilsbo Industrier. Man kan säga att det är här vid denna tid som det gamla anrika företaget delas i tre delar. Ilsbo-tippen, lastbilspåbyggnader och skogsfordon flyttas till Enånger under namnet Ilsbo Industrier, sedermera Sörlings i Ilsbo. Frontlastartillverkningen under Trima AB flyttade tillbaka till gamla Bergsjöverkens lokaler i Bergsjö och finns numera i Alö, Finland. Verkstadslokalen i Ilsbo har genom åren efter ÖSA nu funnit luft under vingarna genom SMP, Rolego, Neova och övriga företag som idag nyttjar lokalerna. Därför kan vi säga att efter ett sekel i mekanikens tjänst och att själva få uppleva hydraulikens applicering på lastbil, att de båda bröderna från den lilla byn Ilsbo i norra Hälsingland idag skulle känna stolthet för sin hembygd och dess invånare som bidrog till att denna epokavgörande innovation såg dagens ljus och som fortfarande produceras, om än i annan tappning och av andra ägare.